Hej, jag heter Johan. Jag är matte-fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa något som heter Spreadsheet Actions och hur man kan använda det för att göra någon form av enkelt planeringsverktyg för sina kurser som man håller. För att kunna använda det här så behöver du ha ett Google-konto och det är egentligen allt som behövs. Sen behöver du gå till tinyurl.com/spreadsheetactions. Går du dit så kommer du få en kopia av senaste versionen av Spreadsheet Actions. Senaste heter Alpha 2. Säger man make a copy. I den här första videon, eller andra videon är kanske för dig som tittar, så tänkte jag visa hur man installerar de tre plugins som behövs för att göra det här planeringsverktyget. Ska vi se. Så. För att göra det här så behöver vi ha lite kod som vi hämtar från ett annat ställe ute på nätet. Och sen så behöver vi lägga in det i Tools Script Editor. Ta faktiskt och öppna den direkt här. Här finns det tre stycken filer med lite skript. Man kan stänga dem om man vill. De tre följer med från början i Spreadsheet Actions. Men vi ska ha lite mer. Och de kan vi hitta från länken som heter instruktioner. Read more and get plugins. Hit vill vi gå. Sådär. Vi vill ha plugins som heter File Management och Calendar. Så jag tar och börjar med File Management kanske. Klick. Två stycken finns här. Ta den första. Klick. Och jag gör så, vad heter den här? File Access. Klickar på RAW-knappen så är det lättare för mig att kopiera och klistra in. Här är koden för den pluginen. Markera allt, kopiera. Jag använder kringla A, kringla C. Du kan också liksom högerklicka eller klicka och dra eller vad du vill. In hit till min kod som hör till kalkylbladet. Fil, ny, scriptfile. Vad heter den? File Access. Spelar inte så stor File Access. Ja. Spelar inte så stor roll vad den heter egentligen, men det blir lättare att hitta den om du ger den rätt namn. Så ta bort det som fanns där och klistra in. Spara. Då har vi första pluginen. Backa tillbaka. Backa tillbaka. File Management pluginen ska vi ha också. Ta den koden, markera allt, kopiera, new, script file, file management. Bort med det, bort med det gamla, in med det nya. Så. Och sen så ska vi ha en calendar plugin också, det finns två olika där, om jag inte minns fel. Backeliback, calendar. Ja, det finns en import. Plugin också, den låter vi bli just nu. Det hade kanske varit kul att visa, men jag låter bli. Raw. Markera allt, kopiera. Ny fil. Scriptfile, calendar. Bort med gamla, in med det nya. Så! Där satt den. För att den här ska funka nu då, för att det här ska komma igång, så går man till Spreadsheet Actions-menyn. Och sen så klickar man Rescan Menu Items. Då kommer det dyka upp lite nya grejer. Men först måste vi godkänna skriptet. Continue. Sen den här att den här vill hantera dina kalendrar. Hand om kalkylblad. Kolla in filer. Och ta hand om lite data som hänger upp med den här appen. Det får vi godkänna. Annars kommer ni inte kunna göra det som ni vill här. Så. Då har vi installerat det. Och då finns det en massa kul bulk actions vi kan använda här. De använder man för att köra en action på varje rad som vi har i kalkylbladet. Och sen finns det en tråkig global action. Det låter det bli. Så, nu har vi installerat plugins. I nästa filmklipp ska jag visa hur vi kan använda de här för att faktiskt skapa ett planeringsverktyg. Vi ses där. Hej då!